Jag heter Charlotte Ettner och jag är chef över växel- och trafikledningen på Taxi Stockholm. Taxi Stockholm bildades 1899 och vi fyller 120 år nästa år. Vi är Stockholms största taxibolag och vi är en medlemsorganisation som består av 880 åkerier, cirka 5300 förare, 1680 bilar och vi levererar cirka 22 000 körningar per dygn. Det som var viktigt för oss i valet av ny kontaktcenter det var att vi skulle kunna hantera våra volymer och den variation vi har i volymer. Vi har en variation som står allt från 7 000 per dygn upp till 89 000 per dygn som jag tror är det mesta vi haft de sista åren. Det var också viktigt med skalbarhet, det vill säga att vi skulle kunna koppla på våra andra dotterbolag och på så sätt kunna hjälpa varandra. Vi ser också att vi behöver ha en utveckling i de mobila tjänsterna som att kunna hantera chatt, kunna ha en mailsystem och få in ärenden den vägen eller också kunna smsa ut tjänster till våra kunder. Vi startade projektet Ny kommunikationslösning med att städa i vårt gamla. Utifrån det tog vi fram en kravspec och sen gjorde vi en RFP där vi vände oss till x antal leverantörer. Någonstans där på resan så gick det lite fort och vi fick en prestation av en lösning som inte fungerade för vår verksamhet. Vi stoppade då upp projektet och tillsammans med vår leverantör Telenor så gjorde vi en tydligare kravspec och det var där Mitel kom in i bilden. Där man också fick en lösning, en kommunikationslösning som passade mycket bättre för vår verksamhet. Lösningen som vi varit erbjudna var en telefoniplattform bestående av MX One och My Contact Center Enterprise. Den har förmånen att kunna integreras med våra system i framtiden, våra affärssystem och resultatet blev en effektivare verksamhet och nöjdare medarbetare. Tack vare byte av kommunikationslösning så ser vi att vi har integrerat våra dotterbolag och på så sätt kunna hjälpa och avlasta varandra. Vi har också effektiviserat vissa processer som till exempel automatiskt framtagna statistik och vi kan på ett enkelt sätt hjälpa våra förare ute som hamnar i otrygga situationer att lätt kontakta vår trafikledning. Nu har vi varit igång ett tag i vår nya kommunikationslösning och vi jobbar tillsammans med våra leverantörer Mitel och Telenor och tittar på hur vi skulle kunna utveckla funktionen. Några av de tjänsterna vi tittar på är AI eller bottar. Vi tittar även på mobilpositionering i vårt redan befintliga talsvar, att man via mobilen ska kunna boka en tjänst med ett knappval och även några tillhörande SMS-tjänster.